Jag är en glad amatör som spelar piano. Jag har aldrig haft det som karriär och aldrig haft ambitionen att ha det som karriär heller. Och ändå sitter jag här nu med en kanal på YouTube som handlar om piano. Nästan på dagen för 40 år sedan så upptäckte jag att jag ville spela piano. Då var jag 10 år och nu 40 år senare. Ja, jag har fyllt 29 några gånger, men jag tycker fortfarande det är lika roligt att spela. Den intressanta frågan här är kanske inte varför jag har fortsatt att spela, utan det handlar mer om varför jag numera har en kanal på YouTube där jag spelar. Varför jag inte fortsatte att bara spela hemma. Bara några år efter att jag börjat spela ordentligt så skrev jag min första låt. Därefter så skrev jag faktiskt 12-13 låtar till, lite beroende på vad man räknar som låt. Det är ju framförallt i rollen som låtskrivare som jag driver den här kanalen. Men jag kommer ju också spela piano, jag är ju trots allt pianist också. Under de 10-15 första åren så spelade jag väldigt mycket piano. Det var i stort sett varje dag, kanske uppåt en timme eller sådär. Sen trappade jag ner bit för bit under de följande 10-15 åren. Och det är faktiskt så att för inte särskilt länge sedan så hade jag ett uppehåll på ungefär 10 år när jag nästan inte spelade alls. Det uppehållet bröt jag för snart är det 3 år sedan. Och det var faktiskt för att jag blev sugen på att spela Beethoven. Så jag köpte hem noterna. Sen insåg jag att det var länge sedan jag spelade, jag är lite ringrostig. Så då bestämde jag mig faktiskt för att gå och ta 5 pianolektioner. Och det visade sig vara bra. För att under det här uppehållet så hade jag glömt bort mycket av tekniken för att spela rätt. Det är ju inte bara att sitta och klinka och trycka lite på måfå. Utan det krävs ju att man har en bra teknik. Annars kommer man inte att kunna spela särskilt bra, och särskilt inte när man kommer upp i lite svårare stycken, som ju Beethoven ofta är. Och när jag väl kom igång och spela Beethoven, då började jag också spela andra stycken som jag kunde, andra stycken av Beethoven och så vidare. Och sen kom jag att tänka på, men jag har ju skrivit egna låtar. Alltså inte så att jag hade glömt det egentligen, men de har absolut inte legat längst fram i huvudet på 20-25 år i alla fall. De har funnits långt bak. Men så började jag spela dem och återupptäckte dem, kan man ju säga. Jag tycker ju själv att de är riktigt bra, flera av dem. Och ungefär samtidigt med det här, att jag återupptäckte pianot igen, så började jag också känna att jag skulle vilja producera någonting på YouTube. Jag har ju varit konsument på YouTube nästan sedan det började för 20 år sedan. Det var då jag bestämde mig för att starta den här kanalen, efter att jag hade blivit inspirerad av en annan svensk YouTuber. Och sen dess så kan man väl säga att min närvaro på YouTube är sammanflätad med min närvaro vid tangenterna. Efter 2 år med den här kanalen så börjar jag nog att få klart för mig vad det är jag vill göra här. Jag tycker det är väldigt spännande att se hur den här kanalen utvecklas. Det låter kanske lite konstigt att jag säger det, för det är ju ändå jag som driver kanalen och borde kunna bestämma vad som händer på den. Jag startade den här kanalen för att publicera mina låtar. Men under de här 2 åren som jag har haft kanalen så har jag insett att det är ju minst lika intressant att jag berättar om processen. Så det kommer att vara ett viktigt inslag framöver här. Jag vill också berätta om låtarna som sådana, både teoretiskt och praktiskt, och vad jag minns av när jag skrev dem. Kom ihåg, de flesta av de här är ju 30-35 år gamla vid det här laget. Egentligen är det kanske inte så konstigt att jag gjorde ett uppehåll med att spela piano. Det är väl helt enkelt så att livet kom emellan. Jag är rätt säker på att många av er känner igen er i det här. När jag säger att jag hade uppehåll i 10 år så betyder det egentligen att jag under de 10 åren nästan inte spelade alls. Det var väldigt lite jag spelade.
Men jag lyssnade en del på piano, tittade på YouTube och sådär. Det gjorde ju att på något sätt så kände jag mig ändå inspirerad varje gång jag hade tittat på en sån video. Det var till och med så att jag under 1,5 år inte hade något piano alls hemma. Det som gjorde att jag började spela igen, det var inspiration. Jag blev inspirerad av att titta på YouTube-videor med andra som spelade piano. Och jag hoppas att jag kan inspirera några av er som tittar. Det här är den 3:e videon i serien Veckans not. Det har varit lite självbiografiskt så här de 3 första avsnitten. Men nu framöver så kommer jag mer att fokusera på det som kanalen ska handla om. Och det är ju i ärlighetens namn egentligen inte mig, utan det handlar ju om min relation till piano. Så om du vill följa min resa på den här kanalen, så gilla den här videon och klicka gärna på prenumerera. Då ses vi igen om en vecka. Och det var dagens sista not.